Okej, vänta, det kom fram då access granted. Det ser bra ut. Det ser ut som jag har tagit mig in någonstans. Ko je 13-letni Matijas na strani za prevajanje Google Translate namesto besede vpisal kodo za ustvarjanje spletnih strani, se je stran spremenila. Vdrl je v Googlov sistem, temu se reče v angleščini cross-site scripting. Te napake niso odkrili niti Googlovi strokovnjaki. Jag tänkte bara, men någon måste ha tänkt på det här innan liksom. No way att liksom, ingen har tänkt på det här. Men så testade jag ändå och så funkade det. Nekateri računalniški pirati ali hekerji poskušajo vdreti v računalniške sisteme zato, da bi izbrskali skrivna gesla ali izpraznili bančne račune nič hudega slutečih ljudi. To je seveda nezakonito. Matijas pa ni tak, sam je namreč podjetje Google takoj obvestil o napaki in od njega za nagrado prejel 2000 evrov. Jag visste aldrig när jag började att det skulle bli så här liksom, men alltså det är riktigt kul. Otroligt kul. Känner du nöjd nu eller tänker du fortsätta leta buggar? Jag kommer fortsätta såklart, men alltså jag är otroligt nöjd, men alltså ja, jag kommer fortsätta efter det här. Det finns olika grupper. Det finns ju de som Mattias vet vad som är rätt och fel. Och det är därför vi tycker det är så fantastiskt kul och vill uppmärksamma det genom priset. Samooklicani dobronamerni heker pa obljublja, da bo raziskoval še naprej, saj verjame, da je treba odkriti še veliko napak.